Tredje dagens läsning. Tidigt på morgonen överlade överste prästerna med de äldste och de skriftlärda hela rådet. Och de lät binda Jesus och förde bort honom och överlämnade honom till Pilatus. Från Kajafas förde de Jesus till residenset. Det var tidigt på morgonen. Själva stannade de utanför för att inte bli orena utan kunna äta påskmåltiden. Pilatus gick då ut till dem och frågade: "Vad anklagar ni den här mannen för?" Och de svarade: "Om han inte hade varit en förbrytare skulle vi inte ha överlämnat honom åt dig." Pilatus sa: "Ta honom då själva och döm honom efter er egen lag." Men judarna svarade: "Vi har inte rätt att döda någon." Ty det ord skulle uppfyllas som Jesus hade sagt för att ange hur han skulle dö. De anklagade honom och sa: "Vi har funnit att den här mannen förleder vårt folk. Han vill förhindra att vi betalar skatt till kejsaren och säger sig vara Messias och kung." Och när han anklagades av överste prästerna och de äldste så svarade han inte. Då sa Pilatus till honom: "Hör du inte vad de beskyller dig för?" Men han svarade inte på en enda fråga och ståthållaren blev mycket förvånad. Pilatus gick tillbaka in i residenset och lät kalla till sig Jesus och frågade: "Så du är judarnas konung?" Jesus svarade: "Säger du detta av dig själv eller har andra sagt det om mig?" Pilatus sa: "Jag är väl ingen jude. Dina landsmän och överste prästerna har överlämnat dig åt mig. Vad har du gjort?" Jesus svarade: "Mitt rike hör inte till denna världen. Om mitt rike hörde till denna världen hade mina följeslagare kämpat för att jag inte skulle bli utlämnad åt judarna. Men nu är mitt rike av annat slag." Pilatus frågade: "Du är alltså kung?" Jesus svarade: "Du själv säger att jag är kung. Jag har fötts och kommit hit till världen för denna enda sak, att vittna för sanningen. Den som hör till sanningen lyssnar till min röst." Pilatus sa till honom: "Vad är sanning?" Sen gick han ut igen till judarna och sa: "Jag kan inte finna honom skyldig till något. Jag kan inte finna något brottsligt hos den här mannen." Men det stod på sig. Han hetsar upp folket i hela Judén med sin undervisning från Galileen och ända hit. När Pilatus hörde detta frågade han om mannen var från Galileen, och när han fick veta att han kom från Herodes område så skickade han honom vidare till denne, som också han befann sig i Jerusalem under de dagarna. När Herodes såg Jesus blev han mycket glad. Han hade länge velat träffa honom eftersom han hade hört talas om honom, och han hoppades få se honom utföra något tecken. Nu ställde han en mängd frågor till honom, men Jesus svarade inte. Överste prästerna och de skriftlärda stod där och anklagade honom häftigt. Herodes och hans soldater fylldes då av förakt för honom och gjorde narr av honom genom att sätta på honom en praktfull mantel. Sen skickade han honom tillbaka till Pilatus.
Och den dagen blev Herodes och Pilatus vänner. Förut hade det rått fiendskap mellan dem. Pilatus kallade samman överste prästerna och rådsmedlemmarna och folket och sa: Ni har hört hit den här mannen och anklagat honom för att uppvigla folket. Jag har nu förhört honom i er närvaro, men kan inte finna honom skyldig till något av det som ni anklagar honom för. Och det kan inte Herodes heller. Och därför har han skickat honom tillbaka till oss. Han har inte gjort något som förtjänar döden. Jag ska ge honom en läxa och sen släpper jag honom. Vid högtiden brukade Pilatus alltid frige en fånge åt dem, den som de bad om. Nu satt en som kallades Barabbas fängslad tillsammans med upprorsmännen som hade begått mord under oroligheterna. Folket tågade upp till Pilatus och bad honom göra som han brukade. Och han svarade: Vill ni att jag ska släppa judarnas konung? Han förstod att det var avund mot Jesus som överste prästerna hade utlämnat honom. Medan Pilatus satt på domartribunen fick han detta bud från sin hustru: Du ska inte ha med den där rättfärdige mannen att göra. Jag har haft mardrömmar i natt för hans skull. Men överste prästerna och de äldste övertalade folket att begära Barabbas fri och få Jesus dödad. Och ståthållaren sa nu till dem: Vilken av de båda vill ni att jag ska frige? Och de svarade: Barabbas. Pilatus frågade: Vad ska jag då göra med Jesus som kallas för Messias? Alla svarade: Han ska korsfästas. För tredje gången sa Pilatus: Vad har han gjort för ont? Jag kan inte finna honom skyldig till något som förtjänar döden. Jag ska ge honom en läxa och sen släpper jag honom. Men de skrek hela tiden och krävde att han skulle korsfästas. Och deras ropande gjorde verkan. Och Pilatus beslöt att låta dem få vad de krävde. Han frigav mannen som satt i fängelse för upplopp och mord, den som de ville ha fri. Men Jesus utlämnade han så att de fick göra som de ville. Då förde ståthållaren soldater Jesus till residenset och samlade hela vaktstyrkan omkring honom. De tog av honom kläderna och hängde på honom en röd soldatkappa och vred ihop en krans av törne och satte den på hans huvud och stack en käpp i högra handen på honom. Sen föll de på knä för honom och hånade honom och sa: Leve judarnas konung! De spottade på honom och tog käppen och slog honom i huvudet. Sen gick Pilatus ut igen och sa till judarna: Jag för ut honom till er för att ni ska förstå att jag inte finner honom skyldig till något. Jesus kom ut med törnekransen och den purpurröda manteln och Pilatus sa: Här är mannen. Så snart överste prästerna och deras folk fick se honom ropade de: Korsfäst! Korsfäst! Pilatus sa: Ta honom och korsfäst honom själva. Jag finner honom inte skyldig till något. Judarna svarade: Vi har en lag
och enligt den lagen måste han dö eftersom han har gjort sig till Guds son. När Pilatus hörde detta blev han ännu mer oroad. Han gick tillbaka in i residenset och frågade Jesus: "Varifrån är du?" Jesus gav honom inget svar. Pilatus sa då: "Vägrar du att tala med mig? Vet du inte att jag har makt att frige dig och makt att korsfästa dig?" Jesus svarade: "Du skulle inte ha någon makt över mig om du inte hade fått den från ovan. Därför har den som överlämnat mig åt dig större skuld." Efter det svaret ville Pilatus frige honom. Men judarna ropade: "Om du släpper honom är du inte kejsarens vän. Den som gör sig till kung sätter sig upp mot kejsaren." När Pilatus hörde de orden lät han föra ut Jesus och satte sig på domartribunen i den så kallade stengården på hebreiska Gabbata. Det var förberedelsedagen före påsk, vid sjätte timmen. Pilatus sa till judarna: "Här ser ni er kung." Då ropade de: "Bort med honom! Korsfäst honom!" Pilatus frågade: "Ska jag korsfästa er kung?" Och överste prästerna svarade: "Vi har ingen annan kung än kejsaren." När Pilatus såg att ingenting hjälpte, utan att oron bara blev värre, tog han vatten, sköljde sina händer inför folket och sa: "Jag är oskyldig till den här mannens blod. Detta får bli er sak." Och hela folket ropade: "Hans blod må komma över oss och våra barn." Då frigav han Barabbas och utlämnade sedan Jesus till att korsfästas.